kommer inte mot. Så är mina vänner, ni ska ut på lite äventyr här. Jag och Tommy ska ut en liten tjärn här. Se om det går att få någonting. Vad tror du om det här då? Det ser bra ut, ser bra ut. Det ser bra ut. Det är vatten var det väl? Ja, vad det är. Det är blött och... Blött och jävligt. Åh då. Någon jävla abborre ska vi få. Gräs och näck. Fan, det är ju det är helt underbart. Ja. Det här blir skitbra det här. Nu, ja, man blir det. Nytt vatten. Man blir ju lite. Jag vet att vi får lite ljud. Det är klart man ska sjunga en truddelutt. Men var ska du sitta någonstans? Du ska inte greja. Det var det. Ja, kör försiktigt. Fan, den flöt idag gå. Jajamän, vad tätt nu då. Nu då. Fan vad gött. Vad ska du börja med? Ja, fisk! Skönt det där var de bara. Det är som gäller. Oh, det var något stort efter tror jag. Ja, jag vet inte om det var den här. Men det såg ut som det var någonting mer. Nej men fortsätt med popper du. Första. Kanske 2 hektar. Kanske. Kul. I jul. Woho! Oj, jag tar fläst nu. Oh, jävlar! Nu sitter en gädda där. Kvällens första gädda, tror jag. Eller? Ser ingenting. Ser fortfarande inte. Jo, det var jag där. Du kan bara lossna. Kom igen då. Det gick ju smärtfritt. Tommy säger att han har någonting på.
Jag tror din var större än min du. Din var nog lite större än min. Ja, då vägde nog min 1,6 då. Oj, där var det någonting. Helvete. Ja, det var en gädda efter det nu. Jag lyckades skrämma han. Kom se. Där är han igen. Jo, men nu fick jag. Jag får såna här små, ja. Du bara lugna ner dig. Upp. Och så tar vi den där. Så. Tjupidupp. Det var ju lite kul när det blir så där ibland. Tror någon tar igen. Man vet ju hur det är. Kanske var knäpp. Skämtar ju förstås. Det går som vanligt åt oss. Ja, det är ju det. En gädda har jag fått. Jag har på tre då. Va? Jag har på tre. Två gädda en abborre då. Två gädda en abborre. Det var segt, det var synd, men... Att det är kvar där i viken när vi startar. Ja. De fiskar oss dit. Men det är ju lagom stor tjärn. Ja, absolut. Men det är trevligt. Det är som vi har gjort nu när vi har kört den här sidan. Nästa gång kanske man tar... Springer runt där borta. Tror du gräspartiet där borta eller? Borta? Ja, efter kanten. Ja, lite litet. Du kör jig nu, va? Då tar jag insidan där, en liten vända. Fisk! Yippie-ki-yay! Då får jag verkligen hoppas, annars blir jag ju stor. Nej! Fan, ditt jävla asshole! Det var väl okej? Okay.
kan det här vara? 8 kanske? Ja, kanske. Du vet ju det där här. Ja, jag vet hur det där är. De är så jävla stora först. Men den var ju fin. Mm. 7-10, ja. Gött. Mm. Grattis. Tack så mycket. 38. Ja, men då var det bra vikten då på en sån kort jäkel, tyckte jag då. Mm. Han var så lite tjock ut faktiskt. Ser ni? Trevligt. Ja, men... Nu behöver vi inte slänga den där jäkeln. Nej, men släng gärna i han igen. Ja, men vad fan, då fick vi lite upp lite puls. Nu kör vi vidare. Att det här inne står. Ja. Vad var det här du fick han? Här. Nej, hemligt. Det här är grymt. Ja, det var det. Jag vet inte om jag törs säga till det här. Det var den som var stum förut. Ja, det ligger väl och driver lite här. Ja. Ja, nu ger vi oss i varje fall. Jag fick 3 gäddsnypor och 1 abborre. Jag fick 2 gäddor och 1 abborre. Mm. Och den stora abborren låg på 7-10, sa du? Ja. Ja, men det var rätt okej. 7-10. Ja. Men fan, jag hittade några fina ställen till där borta. Mm. Jag tycker vi ger det här en chans till, ja. Absolut. Tyckte det var lite trevligt där. Ja, ändå. Det... Fisk? Nej, gräs. Ja, gräs. Ja, men vi ger oss varifrån. Tack och hej på er.